Mikael Boman, bra fart på dagens träning. Ja, det tycker jag. Det är härligt spel. Två matcher i veckan, det är inga bekymmer när det går bra, eller hur? Nej, så är det. Lite surt poängtapp senast då, men bra match tycker jag. Så det har funkat bra för laget på slutet där, så det är kul. Vad säger vi med lite distans till Elfsborgsmatchen? Första halvlek, en av de bättre ni gjort då kanske? Ja, det tycker jag. Vi spelade väldigt bra första halvlek och hade bud på fler mål. Sen så går vi ner oss lite första kvarten i andra halvlek. När de gör sitt mål då. Sen så kommer vi tillbaka igen och avslutar starkt tycker jag. Mål i båda de allsvenska matcherna efter uppehållet. Det är bara att köra vidare på söndag. Ja, förhoppningsvis. Nu är det först imorgon då som vi har full fokus på då mot de här polackerna. Så det är den match vi koncentrerar oss på nu. Det känns som ni är i väldigt, väldigt bra form. Ja, absolut. Ja, de senaste 6-7 matcherna så har vi väl alla segrar utan senaste som var ett kryss. Så det har funkat bra tycker jag för laget och bara fortsätta på det här.